Oh shit! Ja. Får en riktig dusch. Ja. Fy fan. Jävlar. Helvete. Jag ser något. Mycket, va? Ja, det kommer en bil. Kan du åka ner i bakgrunden? Shit, helt plötsligt va? Ja. Jag kan inte gå in nu. Det kan du väl. Ja, vad fan ska jag bli då? Här är som en natt. Åh, helvete! Du, det här är inte sant. Jag kör. Gud, det var kallt också. De jävla isbitarna. Ja. Kan du ta dig till bakom? Ja, i de här skorna. Ska jag gå över den där vattenpölen också? 50 spänn. Jag gör det för 500. Jag har redan blivit värsta vattenpölen. Ja, fan, jag kommer ju snett här. Jag ser ju inte vad det är. Jag springer fort som fan. Ja. Jag har lugnat ner sig lite då. Oh my god. Speciellt för brudarna på Radio 107.5 Stockholm. Shit. Kolomi från Erik Brydelsen. Brydelsen. Har man ju hört talas om att möjligtvis stött på genom åren. Jag håller tydligen någon förfest där ute nu. In till stan och rör om i grytan. Och mellan stan. Vad du har för det. Hej, hej! Det gick väl bra? Ja, ser du hur blöt det är? Ja. Nu har det ändå det värsta gått över. Ni kommer upp. Dessutom nytt från Kelly Rowland. Vart är det? Det här är väl guld i mån, säger jag. Oj, en riktig guldgruva. Jag vet väl att du kan sälja ditt handguld, va? Mm, rensat eller orensat. Från guld i munnen till pengar i handen, skulle man kunna säga. Du bara gapar stort och inte försöker prata. Så, tiga i guld, vet du. Va? Jag fick till det. Just det. Ja, du kan göra. Nej, men titta. Det är ju flott det. Önse. Är det inte en big tasty? Det är en big tasty. Ja. Jo, men när du säger så är det nog en big tasty. Jo, vad är det det? Big tasty. Hur gillar det stor? Kommer du ihåg det? Och var 14 och sommarjobba. Aha. Så jag får löna senare i höst. Och så försöka hur många varmkorvar som helst. Det behöver ju inte bli lättare bara för man har blivit äldre. Okej. Det är logiskt i för sig att jag inte kan få ledigt. Det är ändå jag nu då som jobbar när de andra har semester. Har du frågor om ditt sommarjobb? Ring sommarjobbsfixen.